svårt att säga om framtiden, men det ser ju ganska spännande ut kan man ju konstatera i alla fall. Vi har, nämnde ju tidigare olika beslut som redan är tagna inom EU och som kommer påverka skogen. Var lite mer aktiv och inte bara säga, jaha, nu försvann det en till. Det var ju tråkigt och levde visst bara en kvar att sälja till. Hej och välkommen till ATL:s skogspodd. Idag ska vi prata om marknadsläget. Och till hjälp så har vi Ulf Aronsson. Hej, hej. Och Birgitta Sennerdahl. Hej, hej. Birgitta som sitter på plats nere i Skånetrakten. Ulf och jag i studion. Ja, marknadsläget. Man kan väl säga att det händer ganska mycket helt enkelt. Och tittar man tillbaka vad som har skrivits i ATL senaste tiden så handlar det väldigt mycket om prishöjningar. Hur är marknaden just nu? På jättemakronivå, så det enkla svaret är ju att för skogsägarna är det ju bra. Priserna har ju gått upp mycket under några år och det finns väl egentligen inget som tyder på något snabbt och stort ras. Nej, det har ju hänt jättemycket de senaste åren, ända sedan... Ja, sen pandemin kan man väl säga att det har varit intressant att bevaka de här, både då virkesmarknaden med massaved och timmer och sen trävarumarknaden. Först var det trävarumarknaden som gick jättebra under pandemin. Det var ett enormt sug efter trävaror i hela världen. Och sen när det bara precis liksom började, och då gick inte virkespriserna upp jättemycket. Timmerpriserna hängde liksom inte alls med. Det var verkligen väldigt tydligt att det var två olika marknader. Men sen när då trävarumarknaden började bli lite sämre, så här, då har timmermarknaden gått upp. Alltså timmerpriserna har gått upp jättemycket. Så att det har ju hänt... Jag försökte titta lite på det innan, men alltså det är ju mest sedan de senaste kanske 1,5-2 år. Eller vad säger du, Ulf? Som virkespriserna... Ja, jag försökte titta lite i Skogsstyrelsens statistik. Där kanske man inte ska haka upp sig så mycket på nivån eftersom de inte får med premier och tillägg. Men trenderna stämmer säkert väl även i den statistiken. Och det var ju från slutet på 2020 som det har liksom börjat stiga. Ja, fast det steg inte så mycket i början. För då, slutet 2020 var ju pandemi. Ja. En stor, vad ska man säga, boostereffekt. Det var väl när det fullskaliga kriget mot Ukraina började. Och de här, ja, bara 10 miljoner kubik ryskt virke försvann från Europamarknaden. Och så var det lite fördröjningseffekt på det, tror jag. Just det, ja, ni är ju bra inne på bakgrunden till det hela. Bara en kort fråga först. Är det all time high eller... Ja, det vågar man inte säga någon gång. Det är många som har sagt det liksom under de här åren att ja, nu har det nog toppat. När jag ringde runt lite nu så fick jag ett svar att ja, för att när vi pratade, Ulf och jag här innan, så pratade vi om priserna som är de här officiella priserna, liksom alltså prislistor och Skogsstyrelsens statistik och så. Men sen finns ju vad man skulle kunna säga för spotpriser då, som är inte alls lika officiellt som kanske är de riktiga priserna, de som där man har tagit in anbud ordentligt och man har gjort rotpoststämpling och så här. Och frågan är ju om de då, när de toppar, om de kanske, jag har liksom hört lite om att, jag kan tänka mig så här, vissa områden så kanske det börjar bli lite mer stabilt. Och i vissa andra områden i Sverige så går det fortfarande upp. Och det är svårt att göra några stora svepningar här, vad jag förstod efter att ha pratat med bland annat Trebula, det som hette Virkesbörsen tidigare, som har skickat ut en rapport ganska nyligen om hur de tycker att virkespriserna har, ja, vad som har hänt med virkespriserna. Jag tänkte haka på där Birgitta började. Jag törs nog inte heller säga någonting om all time high priser eller så där. Det är mycket möjligt att de aldrig varit högre i kronor. Men
om man tar hänsyn till inflation och ökade avverkningskostnader, så är ju frågan vad egentligen skogsägaren får i handen. Jag tror jag missförstod dig där, David. Jag tänkte att när du sa all time high, tänkte jag att du kanske menar att de håller på snart att gå ner. Men du menade ifall de är så höga som de aldrig varit innan. Ja, just det. Ja, precis. Ja. Det var min tanke. Men du berörde en fråga som vi kanske kommer till i slutet, där vi ska se om framtiden också. Ja. Jag vet inte. Jag tycker också att det är svårt att säga att det är all time high. Om jag bara får inflika det. Därför att det är så mycket annat som också har blivit dyrare i skogen. Och regler kring hur man får göra vid avverkning och allting sånt. Så att, jag tycker det är tveksamt att säga att det är all time high. Och det finns ju också statistik som man kan ta fram som visar att om man tar hänsyn till inflation och sådär, så är det inte så jättehögt. Nej. Vad man kan säga är att det har i alla fall varit en stor ökning. Så att det är ju bättre än för 3 år sedan, men så är det. Och ni har ju här varit inne på orsaker och till det här som vi ser nu. Men går det att utveckla lite mer? Ni har nämnt pandemi och Ukraina bland annat. Är det det som har påverkat marknaden så här mycket som det ändå har gjort? Eller finns det annat som ligger bakom också? Ja, det kan man väl säga att det är de här stora granbarkborreutbrotten i Centraleuropa påverkar. De avverkade ju mycket för 5-10 år sedan. De var tvungna att avverka och sälja och såga och allt vad de nu skulle få göra med allt med det. Och sen så tog det ju slut. Liksom. De kan inte avverka lika mycket där. Och likadant är det ju i Kanada med att det har varit jättestora insektsangrepp. Det ligger lite längre tillbaka i tiden och där man inte heller kan avverka och såga och använda virke på alls samma sätt. Så att, och Ryssland är det ingen som, mer än då kanske Kina, som vill köpa av. Och där finns ju virke, men därifrån kommer det ju inte något. Nej. Vi ser ju lite strypningar i Sverige också. Att aktörer som Sveaskog minskar sin avverkning. Och även kanske de privata skogsägarna minskade avverkningarna under fjolåret och som det ser ut på prognos även hittills i år. Alltså ekonomi, det handlar ju om tillgång och efterfrågan. Hur ser tillgången ut framöver? Finns det? Vi ligger på närmare 90 miljoner kubikmeter M3-skåva i årsavverkning ungefär. Går det att hålla den nivån? Det var prognosen att det skulle gå ner under 90 i år. 88 miljoner skogskubikmeter har då Skogsstyrelsen sagt. Och ja, om man kan... Vad säger du, Ulf? Jag tänkte som jag tror att du tänkte. Kan, ja, kanske det. Men det finns många faktorer som talar åt andra hållet. Till exempel flera olika regelverk från EU. Restaurering av skog och skydd av ur- och naturskog. Även artskyddsförordningen vet vi egentligen inte hur den kommer påverka framöver. Och det är ju faktorer som liksom kan hålla ner utbudet av råvara. Sen har väl du rapporterat om, tror jag, Ulf, om att tillväxten stannar av också. Ja, så har det ju sett ut ett tag. Som man ännu inte vet orsaken till, men att klimatet spelar in på något vis är väl en teori i alla fall. Ja, jag tror man kopplar det mycket fortfarande till torkan 2018. Och det här är ju inte bara i Sverige, utan det ser ju liknande i alla fall ut i Finland, Norge och även övriga Europa.
Men med det sagt då, så om vi redan nu ska gå in på framtiden, om tillväxten inte återhämtar sig och vi får fler restriktioner kring skogsbrukandet, så kan man i alla fall gissa på ett fortsatt höga virkespriser. Är det rätt tänkt? Ja, för mig ser det ut så. Men sen ska man ju tänka på att det du nämner här som restriktioner, det är ju någon som de restriktionerna kommer påverka. Och får man inte avverka, så spelar det ingen roll var priserna ligger. Nej, jag tycker att det, alltså jag tittar lite på, timmerpriserna är ju ganska svåra att jämföra, därför att de är de här, om man ska titta på listor, så är det massa olika diametrar och längder och allting sånt, så att det är väldigt svårt att jämföra det. Massavispriset är kanske lite lättare att jämföra. Och på 3 år så har det stigit då nästan fördubblats i Götaland. Det har mer än fördubblats i Svealand. Och i norra Norrland så är det ganska stora skillnader i prislistorna, hur massapriset ligger. Och då tänker jag barrmassaved här. Men det har ändå, om man tittar på till exempel Sveaskog som höjde nyligen sitt massavedspris i Norrbotten och Västerbotten, så ligger det på nästan en fördubbling. Så att, och det ligger mer likt, det ligger i Svealand och Sveaskogs i norra delen av Sverige, så ligger det på 600 kronor. I södra Sverige ligger det på 635. Det är ju mycket mer likt nu än vad det var för några år sedan. Jag tror att man har på något vis kommit upp till en nivå som, alltså, när jag tittade på det, så man blev helt liksom, jag menar, här liksom på låg. Det var verkligen på 275 för bara några år sedan. Jag hoppas verkligen att det är så att vi har höjt upp oss lite, så att inte det kommer sjunka ner så där lågt igen. Men det kan man väl kanske ändå tro. Det ser ju ut så på kurvorna hittills. Alltså om man tittar både på exportprisindex och på prisnivåerna på virket. Det har snäppt upp en nivå efter pandemin. De här trävarupriserna som gick upp under pandemin, de har ju gått ner lite, men det ligger ju ändå fortfarande högt. Ja. Så det kan man väl hoppas, som svar, långt svar på din fråga, David, med att nog har vi kommit upp ett hack liksom. Det ska mycket till för att det skulle gå ner till 275 kronor på massaveden igen. Jag vet inte riktigt vad som skulle hända för det. Nej, frågan är ju vilka effekter det blir om, eller vi får väl säga när, kriget i Ukraina tar slut. Då kan ju nya volymer bli tillgängliga, samtidigt kanske inte Ryssland är så attraktiv handelspartner även om kriget är slut. Nej, det är jättesvårt att säga om. Klart att minnet kan vara förfärande kort när det gäller såna här saker. Och tycker man att det är lämpligt att handla så billigt. Men med risk för att upprepa mig lite här, men massavedspriset, alltså att sågade trävaror gick upp när det blev pandemi. Då ville folk bygga altaner och grejer. Och att hela marknaden påverkades när kriget i Ukraina, fullskaliga kriget ska vi säga, startade. Men finns det mer som bakomliggande just för massavedspriset som vi inte har pratat om? Jag har inget riktigt bra svar på den frågan. Helt klart är att massapriset har ju gått upp jättemycket, åtminstone listpriset. Det ligger väl nu över 1600 dollar, och det var ju många år man tyckte att 1000 dollar var en bra nivå. Men då säger de som kan det här bättre än jag att man kanske inte ska stirra för mycket på de där listpriserna, för det är stora rabatter i massaförsäljningen. Så. Men alltså, vi lever ju i en ganska digitaliserad värld där allt färre läser tidningar på papper till exempel. Men ändå så får vi ett ökat massapris här.
Ja, i Sverige är det ju knappt någon tillverkning av tidningspapper längre. Utan den biten som kallas för grafisk papper har ju på något sätt ersatts av massaproduktion. Vi har så att säga backat ett steg i förädlingsledet. Men den massan verkar hitta kunder. Samtidigt som det grafiska pappret har gått ner så har massaproduktionen ökat och säljs iväg. Man gör ju fortfarande kartong. Man gör ju, under pandemin så var det ju mycket kartonger för e-handel som ökade mycket. Så här liksom lite grövre kartong. Brun kartong. Sen så är de här lite finare kartongen som man då kanske har livsmedel eller finare, dyrare saker. Den kan man ju ta ganska bra betalt för, tror jag, va? Alltså det behöver kartong. Och när det är mindre rest, när det är mindre grafiskt papper då som vi använder, så blir det ju också mindre restprodukt av tidningspapper. Så man behöver in fortfarande färsk pappersmassa i de här produkterna. Och det är väl också i vissa produkter så måste man ha färsk massa och sådär. Så att det går inte att ersätta helt och hållet. Men ja, när jag pratade om massavedspriset innan, det har ju stigit, men det är klart att timmerpriset har ju också stigit jättemycket. Så att det var mest bara för att jag tyckte att det var lättare att jämföra. Som jag använde det. Jag tittade där på Skogsstyrelsens prisstatistik igen. Och senaste 3 åren såg det ut som ett snitt för hela landet att timmerpriserna har gått upp med 80%. Men där är det ju mycket större geografiska skillnader mellan nord och syd. Du, Birgitta, sa att massapriserna var ganska jämna över landet. Så ser det inte ut med timmerpriserna. Alltså det här är ju de här listpriserna som jag tittar på. När jag sa 600 kronor så är det ju då den offentliga prislistan. Sen så kan jag tänka mig att det finns sådana som ger påslag på det. Men, och det är jättesvårt att veta de premierna. Det finns vissa premier som vi vet som FSC och sådana här saker och sånt. Men många vet inte, så att det ligger ju klart inte så. Det ligger kanske lite mer ojämnt i verkligheten. Men timmerpriserna, vad ska vi säga om dem? De är väl ändå, de är, även om de är svåra då, de är ju högre i södra Sverige än vad de är i norra Sverige. Men jag tror att det är, var ganska svepande av mig att säga så. Det går nog, finns nog skillnader på lite regional, lokal nivå. Vissa sågverk går ju inte så jättebra. Och frågan är väl hur mycket de kan betala då? Nej, precis. Jag tänkte vi skulle komma in på det. Men jag ser att Ulf har siffror framför sig nu. Så man kanske ja, måste... Jag ska bara titta lite på SCB-statistik, och det är väl egentligen Skogsstyrelsen de hämtar sina siffror från, på normaltimmer Norrland, då är det 600-630, Svealand 735-740 och Götaland 930-980. Det, om det då framtagligen är de här officiella skogsstyrelsepriserna, ja. Det är ju en problem, lite problem med dem, för att de ligger så pass så lågt. Det är en sån liten del av marknaden som de visar. Ja. Det finns ju risk att man liksom sänker förväntningarna lite när man tittar på dem. Absolut, men min tanke var jämförelse mellan norr och söder, att det kanske skiljer 300 kronor kubiken mellan nordligaste och sydligaste Sverige. Och i förlängningen förekommer det då att någon privat säljer sitt virke söderut, norrifrån. Att man gör det en liksom, enskilda skogsägare gör affärer? Ja. Det skulle vara spännande att höra, men att det går större strömmar, det vet vi ju. Jag läste så sent som idag i ATLs papperstidning att det var vår kollega då Martin Gustafsson som har pratat med Vidas koncernchef Måns Johansson, och han sa där att Vidas skulle aldrig kunna hålla igång sina sågverk om inte de hade timmerimport från Norge och från andra delar av Sverige. Därför att det som de hämtade i Götaland inte räcker till.
Så nog går det strömmar från andra delar av, att det går söderut. Och går ju också, har ju gått en del på export också. Mm. Senaste åren. Ja, och nej, det låter rimligt. Det var bara en tanke som slog mig om det skulle vara en affärsidé för någon. Jag vet inte. Ja, det krävs för att man får ihop lite större volymer för att det ska bära sig med något tåg eller båt eller hur man nu vill frakta det. Jo. Kan vi inte säga det ifall de man lyssnar på detta och gör de affärerna så får de höra av sig så vi kan berätta om det. Du var inne på det, Birgitta, men alltså väldigt höga priser och jämförelsevis är det för den som säljer både timmer och massaved. Men det, hur ser det ut för köparsidan? De får lägga ut betydligt mer pengar för att få sitt virke, men ska ju då kunna ta ut det i andra änden naturligtvis. Men vet vi hur det går för sågverken till exempel rent allmänt? Alltså, vi vet ju att förra året var det en del som gjorde förlust. Och 2021 och 2022 var väl de toppåren. Då gjorde man fantastiska vinster. Alltså det var sådana vinster som man aldrig hade kunnat tänka sig att man skulle göra. Jag tror inte att de själva heller hade tänkt att det är någonsin att de skulle få uppleva. De här sågverksföretagen var ju vana att gå liksom lite plus. Och glada om inte de gick med förlust och sådär. Och så plötsligt så drog de in jättemycket pengar. Men det går ju väldigt upp och ner. Och nu är det lite mer ner. Så även om trävarupriserna fortfarande är ganska bra, så har man ju förstått att de inte går med samma vinster. Jag har inte någon riktigt sådär dagsaktuell siffra. Jag vet inte om du har det. Nej, inte dagsaktuell. Det känns ju som att vi är lite sådär mitt emellan två kvartalsredovisningar. Men helt klart att de två kvartal som har redovisats hittills i år, så har ju sågverken definitivt bromsat in liksom i lönsamhet. Massaindustrin går fortsatt ganska bra. Men vad var det jag tänkte på? Jo, du David tog upp det här att de fick betala mycket högre priser. Samtidigt får man ju tänka på att de får ju också in bättre priser, så att säga, bland annat på biprodukterna som ju är en del av affären. Priserna på biobränsle har ju också gått upp med 80% eller något på 2 år. Samtidigt som priserna på varorna, både sågat och massa, ligger ju relativt högt fortfarande. Det är faktiskt en aspekt som vi inte har nämnt innan. Alltså just att bränslepriserna har gått upp så mycket och att det trycker upp liksom alla sortimentspriser underifrån. Det har nog påverkat jättemycket också. Mm. Energipriserna. Om vi ska fortsätta på det spåret då. Nu kan man väl tro, som du var inne på också, att Birgitta, att nu är barkborre skadade skogen till stor del avverkad och omhändertagen. Då fanns det ju ett ganska stort utbud ett tag. I Sverige menar du? Ja, i Sverige tänker jag på. Men samtidigt kom ju då en energikris i och med kriget i Ukraina, kan man ju säga. Så att det kanske, ja, jag vet inte hur jag ska få till mitt resonemang här. Du menar ifall man kommer att kunna, vad ska man hämta veden? Ja, ifall precis. Man inte har torkade träd? Ja. Nej, men det där, jag har inte pratat med något värmeverk precis just nu, men när jag gjorde det för kanske något år sedan eller sådär, så var de ju bekymrade. De vill ju få igång den här grotmarknaden igen och så, att man ska kunna plocka ut de här restgrenar och toppar och så, resterna från skogen och flisa och använda. Och den har väl kommit igång lite mer, men kanske inte så att det kommer kunna täcka behovet. Men sen ska man väl, ja, rundstockarna som är torra, som man inte kan använda till någonting annat. Men de är ju inte så mycket av det, utan det, basen är ju oftast någon slags annan flis. Men jag vet att de var oroade då över att det här barkborrelagret skulle försvinna. Ja, det kanske finns lite att ta av, och helt slut är ju inte granbarkborreangreppen. Vi har inte fått några siffror ännu för hur det har sett ut med faktiska angrepp i år, men
svärmningen verkar ha varit liksom avklingande som det ju har varit under några år. Men när jag tittar i skogarna runt där jag bor i Uppsala så känns det som att det finns en hel del torrträd kvar att hämta. Nu hoppar jag lite fram och tillbaks här, men hur det går för sågverken var ju en fundering. Hur kommer vi få se någon liksom förändring i antalet sågverk? Är det på den nivån, tror ni? Visst är man lite nyfiken. Det sker ju, brukar de ju så här, när man frågar en sån fråga till de som är i sågverksbranschen så säger de att det sker alltid en konsolidering. Ibland går det fortare, ibland går det långsammare och sådär. Så nu är vi kanske ändå inne i det lite långsammare tempot. Men de har ju tjänat då pengar för några år sedan. Det räcker kanske ett tag till. Men vi har ju sett lite ändringar i koncernerna, Holmen som nu har varslat i Kroksjön. Södra gjorde en del i våras, lite såna här mindre förändringar där man då ändrar liksom att man slutar såga och så håller man på med någon vidare förädling eller något sånt där. Sånt tror jag, min gissning, lite försiktiga gissning, att kanske vi får se mer utav. Mm. Hur har det sett ut då? Ulf, du som har bevakat träindustribranschen länge, hur ser historien ut om vi tittar ett antal år tillbaka med antalet sågverk? Mm. Jag gjorde under kanske 10 år någon årlig undersökning av utvecklingen inom bland annat sågverksindustrin med antal företag och lönsamhet och sådär. Som jag har för mig från det så minskar ju antalet sågverk och då går man ner till ganska små, med 7% färre företag per år. Och de volymerna plockas ju upp av att de kvarvarande blir större och ökar produktionen. Men det betyder ju i slutändan färre köpare då? Ja, och lägre konkurrens om råvaran, vilket ju inte gynnar skogsägarna. Nu brukar ju från företagens sida man hävda att man måste ha upp den här storleken för att kunna ha en rationell, effektiv produktion och vara konkurrenskraftig på marknaden. Någonting ligger ju i det, men det är klart att de gynnas ju av att ha färre att slåss om och köpa råvara. Så är det ju absolut. Och minnet är ju kort, men jag nämnde Vida innan och de köpte ju Bergs Timbers sågverk i östra Småland kan man väl säga. Det var inte så jättemånga år sedan, så bara genom den affären så blev det ju väldigt stor skillnad i flera områden, hur många konkurrenter som finns. Och man kan ju om man vill, det finns inte så många som stämplar rotposter längre, men hushållningssällskapet är en av dem som gör det och de är ju verksamma och stämplar då mest i de områdena naturligtvis där det finns konkurrens. För jag menar, om man går upp i landet, där finns det. Det finns inte särskilt mycket konkurrens. Där det skulle kunna finnas i alla fall 2 eller kanske 3 som lägger ett bud på en rotpost. Mm. Men det är väl ett sätt att hålla upp priserna, tänker jag, ifall då konkurrensen minskar. Så får man försöka ta in anbud som skogssäljare mer, var lite mer aktiv och inte bara säga ja, nu försvann det en till, det var ju tråkigt, då blev det visst bara en kvar att sälja till. Då man får tänka på att man är företagare, får man tänka på. Mm. Det där beror ju på också naturligtvis vad man värdesätter i sitt skogsägande. Vill man pressa maximalt på säljpriset, eller det kanske är så att man vet av en favoritmaskinförare eller maskinlag som man absolut vill ha i sin skog. Och då betalar man, eller får man betalt efter vad de kör, efter vilket företag de kör för. Ja, men som vi svävar hela tiden ut efter, du har frågat någonting David, men din fråga det här om sågverken, ja men det är klart att det har blivit väldigt konsolidering de senaste åren. Och man glömmer, men företag har köpt upp, koncerner har köpt upp mindre, som här med liksom privata som en familj kanske äger. Sen så har det ju kommit in utländskt ägande
Det har ju varit en jättestor förändring de senaste åren. Vida ägs ut till en väldigt stor del av kanadensiskt bolag Canfor. Sen så finns det ju europeiska bolag som äger i Mellansverige, Bergqvist Insjön, och som inte ens heter Bergqvist Insjön längre. Och, ja, det har kommit in mycket utländskt ägande. Så att det är ju också en bidrag, alltså att det bidrar ju till konsolideringen. Mm. Finns det inte någon underifrånrörelse alls med små nya nischade sågverksföretag, eller är inte efterfrågan, om vi tittar, ATL rapporterar ju även om jordbruket, och där finns det ju då lokalproducerat som man kan ta ut ett högre pris för på marknaden. Mm. Men den köpbeteendet finns inte för trävaror på samma vis. Jag skulle säga nej. Alltså det finns ju de där småsågen, men volymmässigt så blir det så väldigt lite. Och jag tror att det är jättesvårt att konkurrera. Om man besöker ett modernt stort sågverk idag, så blir man ju, det är slående hur lite personal det är. För allt är automatiserat, och de har säkert en oerhört låg produktionskostnad då per bit som de sågar, jämfört med de här små skaliga anläggningarna. Nej, jag har inte hört talas om något sån här stark rörelse för, nej. Men det finns ju en del då som gärna skulle vilja att timmer som kommer från en annan typ av brukad skog, där det inte är kalhygge och så här, att det skulle kunna säljas och ha ett högre pris och så här. Och ja, det kan man kanske tänka och hoppas att det skulle kunna finnas, men det, då handlar det om att man måste vilja köpa det när man gör sin terrass och staket och allting sånt. Eller, det är ju, skulle jag säga, väldigt, det är väl till byggnadsvårdsändamål då som sånt virke kanske går, därför att man behöver en annan typ av virke till det. Det går inte, alltså om man ska renovera en gammal lada som hade, det sågades inte på samma sätt förr, och då vill man ha samma yta nu, så måste man gå till de här mindre, men det är ju rätt lite. Precis, som du sa Ulf, det är inga stora volymer och inte överskådlig framtid troligtvis heller. Men det här spåret med sågat från kalhyggesfritt kanske är en nisch som kommer. Ja, det finns ju de som är verksamma där, men jag har inga siffror på hur det utvecklas, om det växer eller om de har jobbigt att ta sig in på marknaden. Liksom. Nej. Jaha, har vi gått igenom vår lilla frågelista, tror vi? Eller är det någon som törs sia ytterligare om framtiden, eller har vi varit inne på det tillräckligt? Och vad jag tänkte på var så här, vad jag tycker att jag har märkt det senaste året är att det är lite besvärligt för skogsägarföreningar som äger industri att konkurrera på samma sätt med, alltså de ska ju ha då sin lika behandlingsprincip, att alla ska få lika mycket för sitt virke. Och så när då priserna stiger så snabb takt, så de privata aktörerna, de kan ju ge premier och så här. Föreningarna kan inte det på samma sätt och måste hantera det på något vis. Och Södra har ju sedan ett halvår knappt försökt att bli mer offentliga med sina priser, så att man verkligen ska kunna jämföra. Det får man ändå ge dem en eloge för att de har absolut gjort. Jättebra. Mm. Man ser att i prislistorna i norra delen av landet så ligger ju Norra Skog konstigt lågt, får man nog ändå säga. De kanske har premier också som inte man ser, men annars så märker man att det är nog lite svårt för dem att ha den här likabehandlingsprincipen, ha kvar den. Det är min, liksom, bara, om man lyckas spana inför framtiden, att de står inför utmaningar att kunna få industri, att få tillräckligt med virke till sin industri och ändå hålla skogsägarna på gott humör. Jag håller med Birgitta, svårt att säga om framtiden, men det ser ju ganska spännande ut, kan man ju konstatera i alla fall. Vi nämnde ju tidigare olika
beslut som redan är tagna inom EU och som kommer påverka skogen. Men vi har ju också olika grejer på gång inom Sverige. En pågående skogsutredning, en pågående artskyddsutredning och så miljömålsberedningen som hanterar en del av de här EU-frågorna. Så att det ser ju händelserikt ut i alla fall. Och visst, eftersom vi har pratat virkespriser här, visst är det så att Skogsstyrelsen har sagt eller hintat på något vis om att de ska bli mera, att det ska bli en större del i deras verksamhet att redovisa virkespriser, eller hur? Ja, de ska försöka få tag på de här avverkningsuppdragen, priserna därifrån. Som det är idag så är det bara leveransvirkespriser. Det är ganska liten del som säljs som leveransvirke, så att det vore ju jättebra om de fick ett större underlag. Även om det då fortfarande kommer att vara listpriser, så att säga, att de inte kan fånga upp premier, påslag, tillägg. Men trenderna stämmer ju säkert. Just det. Och med de orden så tror jag att vi avslutar den här lilla marknadsspaningen från ATL:s skogspodd. Tack Ulf och Birgitta. Tack själv. Och tack för att du lyssnade, och på återhörande.